Nå skal vi ta imot kveldens musikant. Han var den samfunnsrefsende punkepoeten som etter hvert ble en av Sveriges mest folkekjære trubadurer. Så er det sånn at for et par år siden så trengte han en pause, og da søkte han ly på et bittelite fiskevær utenfor Helgelandskysten. Og der ute på Træna, der fant Stefan Sundström roen og etter hvert også kreftene til å lage ny musikk. Det skal han få lov til å fortelle mer om. Men først noen glimt fra hans liv i musikken. Se her. Men tiden kom och sen så for den. Du trodde livet var en loop, men nu skymtar du en grop. Alla ska i jorden. Och vi for västerut tills att landet tog slut. Och vi kom till det brusande hav. Och vi såg det var grönt. Det var vitt, blått och skönt. Här vid stranden där kan man väl vara. Här är Stefan Sundström. Välkommen hit! Du, det er fint å ha deg her. Takk skal du ha. Fint å være her. Det var altså sånn. For et par år siden så var du egentlig i gang med å jobbe og holde på. Og så plutselig så følte jeg at du trengte en pause. Hva trengte du en pause ifra? Ja, jag alltså till slut så blir det, eller jag var ju väldigt produktiv. Jag gjorde en massa skivor, skrev en bok om min trädgård för jag är så här, jag är hagintresserad. Mm. Men då till slut så kändes det som den här trädgården liksom andarna försvann på något sätt när jag beskrev om det. Så därför så andarna försvann i huvudet på mig. Jag hörde inga röster längre. Så jag var eller det blev för mycket media inne i huvudet, för mycket e-mail, för mycket Twitter i huvudet. Om du förstår du vad jag menar? Ja, jag tror det. Ja. Blev det slut på musiken också inne i huvudet? Ja, till slut så blir det ju så liksom. Till slut har man bara Justin Bieber inne i huvudet så här. Då är det dags att Ja, och visst det bara Justin Bieber då är det ju på tide. Ja. Och gör nog. Ja, det om man kunde höra vad han skulle göra nästa år, men jag hörde det som han hade gjort året innan liksom, så jag kunde inte göra något av det heller på något sätt. Och så är det sån att Träna finns. Mm. Och där har du varit för och spilt på festival, för de har en festival på sommaren där som är fantastisk. Ja, ja. Varför är det perfekta stället att söka fred? Det tror jag upptäckte redan första gången jag var där. Det var en festival, det är en ganska liten festival. Och det fina med en sån festival det är att liksom, den kan inte växa. Utan det finns en slags gräns för tillväxten. Och det gör liksom att det blir det är en otroligt vacker ö som då inte blir förstörd av för mycket folk. Så att första gången jag var där, det var nästan religiöst faktiskt. Jag hörde Damien Rice, som jag inte är någon speciellt jättestor fan av, men inne i en grotta där. Och det var så jävla bra, oavsett vad som spelar där. Det var en sån upplevelse så jag kände att här vill jag vara. Och sen träffade jag några väldigt sköna människor där också. Så då gick du i exil? Då gick jag i exil, ja. Och hur är boligmarknaden på Träna? Alltså vad slags husly finns för en svenske som kommer men det är inte så svårt. Okay. Det finns ganska många tomma gamla strandbodar så man kan bo. Ja. Så du tog en sån bod eller en ja, sån? Ja, eller jag har en väldigt god vän där som heter Erling som jag fick låna strandboden av. Så ja. Vad slags liv lever herr Sundström då i dessa månader där uppe var du? Ja, men jag hade ju någon ganska naiv tanke om att jag skulle fiska med Erling. Ja. Och det gjorde vi. Han driver liksom ett litet deltidsfiske. Han är som jag, han spelar. Men jag tyckte hans liv var så mycket mer rikare än mitt, för att han hade en liten båt, han gick ut med sina juxaboxar och fick upp torsk och sålde. Ja, och han gör det alltså med ekonomisk intresse. Ja, ja, ja. Han har kvot och sånt. Så då tänkte jag att så vill jag bli.
Han blev som en role model för mig. Ja. Du ville bli skrajfiskare. Ja, just det. Men jag är en ganska klen fysiskt. Jag var alldeles färdig. Jag kröp av båten. Men så. Hvordan är en dag på sjön då, som skrajfisker utanför Tärna? Jag vågar inte kalla mig för skrajfiskare. Jag är så rädd att de ska börja skratta åt mig där uppe. Jag vågar inte vara med. Nej, men jag var med och... det är att gå upp väldigt tidigt. Inte dricka massa sprit. Hålla sig... det är väldigt sunt och bra, men väldigt uttröttande. Alltså, det är väldigt fysiskt tungt att ta upp mycket fisk för hand. Så här. Ja. Och så står slöja när det vågar. Liksom. Men allt detta fantastiskt vackert hela tiden. Ja. Men det var hårt arbete. Alltså, Erling tog det inte bara med på sightseeing, du måste jobba. Ja, ja. Ja. Jo, men jag blev hans liksom matrospojk. För en söt matros, du tycker? Ja. Men hvor analogt försökte du då att leva i ditt lilla fiskehus? Skrudde du av världen? Ja, inte alltså jag har en mobil, jag har ju barn och barnbarn och fru och så va? Så att det kan jag inte riktigt göra, men alltså media och musik framförallt. Alltså lyssna på det här med att lyssna på musik när man står och diskar bara för alltså det är många människor som vill ha någonting som pumpar bara när de står och jobbar med något. Mm. Det la jag ner helt för att det känns bara jag fick liksom tinnitus av det inne i huvudet på något konstigt sätt så att jag ingen musik alls så att det bara blev lite måsar och vågskalp och sådär. Och så var det så i flera månader för som jag och det kan ju kännas väldigt tomt också. Det blir lite läskigt. Man kan ju bli deprimerad och sånt. Men så till slut så börjar man går där och så man går och gnolar lite. Det så kommer det till slut någonting. Så här, ja. Så, och så ofta man fiskar kan man gå och synge ja, små faktiskt. Ja. Är det sant? Ja. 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 Du ska göra en låt efterpå. Mm. Och i den texten så synger du om barnatro. Mm. Är inte det ett lite naivt begrepp för en gammal punker? Komma med barnatro. Det är nog det minst naiva man eller liksom man måste gå igenom vuxenheten tills man upptäcker att det man liksom trodde på när man var barn det är det som är det sanna. Vuxenheten är bara en slags väg tillbaka till barnet igen tänker jag. Faktiskt ja men barnatro handlar om tillit. Barnatro handlar om att våga öppna sig för någon. Och det sen ägnar man liksom i tonåren så stänger man ju av allt det där och så spelar man en figur. Sen så plötsligt så kommer den där figuren tillbaka på något sätt. Det är barnatro. Och jag tycker just faktiskt, jag är inte så där jävligt kristen eller något, men när Jesus säger det här, du måste vara som ett barn för att komma in i himmelriket. Den grejen tycker jag är jävligt bra sagt. Alltså det handlar ju om himmelriket, det kan vara du när vi sitter och pratar. Om jag ska liksom nå dig. Så måste jag vara tillitsfull som ett barn. Liksom det låter så stort, men gör jag mig förstådd? Ja. Det handlar om det barnatron förlorar man jävligt snabbt med den samhällsmodell och den uppfostran vi får. Den förlorar man väldigt snabbt. Man ser till att bli smart. Man ser till att förställa sig. Man ser till att börja konkurrera med sina kamrater i skolan och allt det där. Mm. Då tappar man barnatron. Så det är en kamp att komma tillbaka lite. Du har spilt in denna skiva i ett kyrkerum. Mm-hmm. Vad slags kyrkerum? Det är en ganska liten kyrka som Träna menighet har. Som någon lånade ut med. Det är en liten träkyrka, väldigt vacker. Altartavla från 1680-talet. Så här. Det är timmerväggar. Och det är ett bra sted att laga musik? Ja, det var det. Jo, men man hör lite på skivan så här, hur det tjuter av vinden i väggarna. Om man lyssnar noga mellan låtarna. Så, jo, men det var bra klang där inne. Det är inte den här kyrkoklangen. Det är inte så här bara reverb. Liksom, utan det är bra. Den låta ska vi höra mot slutet av kvällens program, men akkurat nu så ska vi ta med oss en gäst till på festen här. Och Stefan, hyggligt att snacka med dig. Nu ska du få ta plats samman med bandet och så ska du få spela. Varsågod. Tack så mycket. Och låta som vi ska få höra den är alltså Unnfanget på Træna och den heter Hey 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 Lou. Varsågod.
högt överlägg dags i högmossen. Högt över loppan i sin säng. Högt över ljusen ifrån husen. Där vandrar månen tyst i sväng. En massa stjärnor gör hans sällskap. Tillsammans bildar vi ett gäng. Här nere finns knappt någon som sett honom. För ingen ser någon poäng. Med att stirra upp på stjärnor. Långt ut i allas våran rum. Säger nu att livet det är en ensam bitter strid. Ett allas krig mot alla. Tror man på det så lär det bli. Ett allas krig mot alla. Men människan. Se på månen någon gång. Hey, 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 Lou. Hey, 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 Lou. Hey, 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 Lou. Ta vara på din barntro. Noe som har kommet med bud fra det høye nord. Dette fra dine venner på Træna. Du kåret til månedens trænaværing. Så nå kan du regne deg som innfødt. Vær så god. Du kan hilse igjen. Oi, at jeg overhovedet får være en trænaværing er en stor... fantastisk. Jeg er målløs. Mannen er målløs. Ja. Takk for i kveld, vi ses. Ha det bra.